Då säger vi grattis till årets nykomling 2021, Skania Världen Sverige. Välkommen! Tackar! Kan du börja berätta lite om er fond och varför ni valde att starta just denna? Vi startade den här fonden för att kunna erbjuda en spetsfond, det vill säga en ren aktiefond där du får både globala aktier, men också svenska aktier och med hållbarhetsfokus. Vi är ju två förvaltare på den här fonden. Jag förvaltar den svenska delen och sen har vi min kollega som förvaltar den globala delen. Och vi båda utgår ifrån hållbarhetskriterier när vi väljer bolag och vi har ungefär samma syn på vad ett kvalitetsbolag är. Så att Det blir ju en, en samsynkad portfölj och du får en fond istället för att kunna mixa med flera fonder där du både får då globala och svenska aktier. Skulle du kunna beskriva er förvaltningsfilosofi och vilken typ av bolag som ni söker? Mm. Mm. Eh, vi riktar in oss på att försöka hitta bolag som har hög kvalitet, eh, och det vill säga har en bra lönsamhet. Eh, Gärna god avkastning på kapitalet och så vidare. Så att kvalitet är någonting som vi söker. Vi letar också efter bolag som rider på digitaliseringstrend, som rider på de globala trenderna, det vill säga hela den här megatrenderna med transformation och hållbarhet framför allt. Vi utgår ifrån olika teman såsom att hitta bolag som faktiskt gynnas av de megatrenderna. Och sen väver vi även in då hållbarhetsaspekten i den finansiella analysen. Så att Vi sätter ner foten även hur pass mycket finansiellt det enskilda bolaget påverkas både negativt och positivt utifrån hållbarhetskriterier. Är det något speciellt innehav som du vill lyfta fram idag? Jag kan lyfta fram Adlife som verkar inom medtech och labtech som förser då mycket i sjukvården som har haft en enorm boost kan man säga utav coronapandemin men som också sen kommer att ta vid med att fortsätta leverera till sjukvården. ett väldigt fint kvalitetsbolag som gynnas av de här megatrenderna med hälsa och sjukvård. Så att det är ett bolag som jag kan tänka mig att lyfta fram här. Mm. Vad betyder hållbarhet för er och hur avspelar det sig i era innehav? Mm. Hållbarhet för oss innebär att varje enskilt bolag har så att säga, adresserat sina hållbarhetsrisker och eh, så att säga, har en, en, en tanke på hur man ska eh, hantera sina risker. Eh, vi genomlyser varje bolag som vi investerar i, hur man adresserar det här och man kan ju ha olika risker. Det kan komma ifrån den sektorn man verkar i, men det kan också vara enskilda bolagsspecifika risker och vi väljer ju att välja bort kontroversiella eh, sektorer såsom vapen, tobak och fossilt eh, och även normbrytande bolag. Eh, men vi väljer också att välja in på olika teman såsom miljö och hälsa. Och, eh, vi ser också att bolagen hanterar sin personal så att säga, rättvist och så vidare. Så att det är en mängd olika faktorer som vi väver in i den finansiella aspekten när vi väljer våra bolag. Och Avslutningsvis, hur ser ni på 2022? Bra fråga. Just nu är det ju lite stökigt men vi håller i våra kvalitetsbolag och jag tror att i långa loppet, är man långsiktig sparare, så lönar det sig att ha den typen av bolag som tenderar att överkasta över tid. Så vi får följa marknaden med spänning här under 2022. Men vi tror på vår grundfilosofi och ja, vi får hoppas att det kommer att gå vägen. Bra, tack för det och stort grattis till årets nykomling 2021! Tack så mycket!